För att motverka klimatförändringen måste mänskligheten förändra sin verksamhet på många plan. Vi bör använda råvarorna på ett effektivt sätt och hålla kvar naturtillgångarna i det ekonomiska kretsloppet så länge som möjligt. En sådan verksamhet kallas cirkulär ekonomi. Redan existerande företag förändrar sina verksamhetsmodeller och dessutom föds en helt ny typ av affärsverksamhet. Vissa företag har som sin affärsidé att förlänga bruksartiklarnas livslängd genom att reparera, uppdatera och ge service. Andra företag erbjuder i sin tur digitala marknadsplatser där saker kan byta ägare. Även detta hjälper till att förlänga livslängden för bruksföremålen. Ett cirkulär ekonomiföretag säljer inte ständigt nya varor som till exempel kläder, utan erbjuder istället en service där kunden kan hyra kläder som hen vill använda utan att äga dem. På samma gång kan kunden få råd om olika stilinriktningar. Produkterna bör redan från början planeras så att de är så hållbara som möjligt. Att dela är ett exempel på cirkulär ekonomi då många kan använda samma vara under dess livslängd. Affärsidén för uthyrning av verktyg är att hyra ut verktyg som man äger. Kunderna vinner på detta eftersom de inte behöver äga apparater som används sällan. Användningen av förnybara material och förnybar energi är ett bra sätt att motverka klimatförändringen, även inom affärsverksamhet. Till exempel trä är ett bra råmaterial som kan bli till kläder, förpackningar och kemikalier. Produktionen drivs såklart med förnybar energi. Ansvarsfulla konsumenter väljer hellre ett företag som har ett gott rykte. Med hjälp av återvinning och effektiv användning av resurser skapar man affärsverksamhet på många sätt. Ett företag som tillverkar saft kan samla överblivna äpplen som annars skulle ruttna bort och istället producera saft som säljs i återvinnbara flaskor. Den värmeenergi som uppstår vid safttillverkningen kan användas för att värma upp exempelvis kontorslokaler och därmed spara in på värmekostnaderna. Vi kan alla utnyttja cirkulär ekonomi i företagsverksamhet och på så sätt motverka klimatförändringen. Hur skulle ditt cirkulär ekonomi-företag kunna se ut?